Aloja 2 kalmarsala. Jag heter Jorma Illinen. Och det är 50 minusgrader här i Uppland. Minst. Om det hållas. Då hade jag den marken och det visste jag inte. Markalainen. Och klock. Men nu måste man brottas lite med Klaus Schwab och lite sånt. Om man får fortgång på den här vinterkrigen. Jag kommer in mitt i vintern nu i september i Uppland i Norge och Norjalainen. Och jag har klätt på mig ordentligt med kläder. Jag har varit ute i vinterkulden och huggit ved och tömmer och lite sånt och bart tömmer i 2 kilometer i timmen. I 2 mil. Jag håller ut där. Men man håller på att frysa ihjäl i Uppland. Jag måste vara bastu lite. Och klock.